placeringen framför, där hittar vi hemmaföraren Daniel Skålberg från Arboga. Började som sexa på lördagen, men på söndagen skulle Skålberg få kliva upp på pallen med en tredje plats i den tuffa supernationella klassen. Daniel Skålberg hade med sig en pallplats från premiären i Arboga och fortsatte på den inslagna vägen även i Jämtland. Med ett mycket starkt första åk på lördagen så knep Daniel tredjeplatsen med 200-delars marginal neråt. På söndagen så var förhållandena omvända för Daniel som slutade fyra. Det är också på en fjärde plats i mästerskapet som vi hittar Skålberg, 9 poäng bakom medaljplats. Kampen om SM-guldet i den super... Daniel Skålberg har haft en riktigt bra säsong och var i teorin en utmanare till medaljerna inför finalen. Även om Skålberg både skulle behöva få med sig riktigt bra resultat i kombination med att konkurrenterna skulle ha lite missflyt. Daniel hade en riktigt bra helg där han slutade trea i lördagens deltävling och på söndagen gick Skålberg i mål som femma och slutade därmed på en fjärde plats i SM-tabellen. Ja du, det är så att nyrunnen går förbi. Ja, jag vet. Jag körde ju av ner i diket här borta innan S-kurvan där, sista böj. Så gick jag ner i diket med hela bakändan. Så jag tror det blir en femte plats i tävlingen idag och fyra i SM. Ja, men det får jag vara nöjd med första året. Ja. Ja. Men nu blir det väl mer nästa år? Ja, det blir mer. Det blir en ny Evo-maskin in också. Då ska de få åka. Då ska de få åka. Bra jobbat. Tack så mycket.